Ja, för nu blir det ju som att inrun kommer där. Ja. Det ska vara där. Det ska vi ha där. Nu kom det hit. Ja, vi ska höja lite här. Och ska vi skära lite där. Ja. Nu tror jag vi måste flytta. Ja, nu måste vi flytta oss. Oj! Platten där, då får vi som en jorden rygga. Full gas! Eagle, we got you now. It's looking good, over. We are not alone after all, are we? No, sir. We are not alone.